det band som jag ska prata om, som jag tycker påminner om, de heter Sjömila. Som är en trio från västkusten. Tre personer, en musiker och sen är en kvinnlig sångare och en manlig sångare. Och jag tycker att deras låtar, det är lite någon sorts vardagsexistentialism, om man nu kan använda det ordet, som Hansson. En annan människa.